Utan jag hade det jag tyckte var fint och det kunde vara tyllkjolar och det var prickigt och det liksom stack ut på sitt sätt. Jag kallade mig själv så här söt punkare. För mig är retro gamla ting och kläder som bär på en unik härlig historia. Och saker och bilar och färgerna gör en jätteglad.